Jag ska köpa för 300 dollar. Ja, testa. Får vi se då, nej, om vi går back eller om vi... Bara får se hur bonus... Alltså, jag har aldrig sett bonusen på den här, tror jag. Hur fan, alltså hur vet jag vilken jag ska... Ska man välja någon där? Nej, det är bara att trycka, va? De visar bara symbolerna. Okej. Vad händer nu då? Jag fattar ingenting. Okej. Vad behöver vi, 100 x eller för att gå plus minus 0, va? Ja. Ja, oh, skojar eller Lukas, M4 wireless. Vad hände nu då? Vad unlockade vi? Aha, nästa. Okej. Det här är ju plus i kassan nu då, eller? Ja, skulle jag säga. Okej, hörni. Oj, vi har 164 gånger pengarna ju. Vi är 200 gånger pengarna. Vad händer? Hohoho! Jäklar hörni! Lukas, grattis till M4 Wireless hörru! Grats, grats, grats! Nu blir det rus! Och här, vi unlockar nog mer va? Vad händer nu? Är det här bra eller, Boko? Det här är bra. Vad är det som händer? Driver du? Oh shit! Kom igen nu, dö inte nu, snälla! Dö inte nu! Dö inte nu! Nej, den dog va? Men det här är ju sick! Det här är riktigt bra bonus. Wow! Wow! Jäklar! Wow, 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 wow! Oj, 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 där kom den! Där kom den! Hur mycket är det här ens? Det här är ju rekord! 5000! Oj, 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 vilken bonus, Maj! Vilken bonus, Maj! What? Vad hände precis? Avoko! Det där är ju fan nästan 2000x. Det där är ju fan riktigt stabil bonus. Där vann vi tillbaka det som... Ja, vi behövde ju det. Det här behövde vi. Wow! 5241 på... Vad var det? 300 kronors buy! Ja, 300 kronors buy. Oj, oj, oj! Det där var riktigt fin vinst! Fast man borde inte köpa en till nu, va? Nej, nu kan du... Nej, alltså, den, om man köper en till, det kommer bli F då, alltså. 1747, ja, det där är ju riktigt nice alltså.